Hey Minavenna, denn der Video von er auf uns hat der Ufer, ja, grotet all das Nüss, litt grann, so auf Glädietora, eftersom, nein, ich får se. Ja, just lyssna på en låt von Till Rammstein, Deutschland. Jag lägger den ut i min fil, i min, på min sida. Jag vet inte riktigt vad som med YouTube kommer vi lite senare. Jag lägger den ut, den här låten. Och sen tittar ni ungefär klockan efter 8:30. Mm. Får ni titta lite mer speciellt. Okej. Okay. Tack till. Wow, vilken Deutschland-låt. Detta, till detta. Mm. Sen till Uwe. Mm. Ja, ja. Mm. Den sista gången som jag ingår, det är, jag vill bara en gång till säga, det handlar ju om min dotter som är fortfarande eftersökt. Jag har hennes pass här. Här. Mm. Lisa Åkerblom heter hon. Hon är son, hon är mamman till husägaren dessutom. Ja, Uwe, du vet vad det handlar om. Hm? Okej, okay. Ja, jag slutar i princip att ge här de andra på något sätt argumenten. Här, du vet här. Mm? Här är vissa saker nu redan på. Hej. Förvänta dig inte allt för mycket om du inte reagerar. Det kan jag säga. Det finns andra saker nu på den också. Och det är, alltså det är inte bara den enda, men det är min symbol. Okej. Okay. Och det är, den är i äkt också. Ja. Uwe, du väljer själv. Men nu vill jag bla bla. Efter den här videon kan du ha lite mer uppfattning om saken, mina damer och herrar. Mm. Ja. Idag är det söndag. Mm. Och idag är det på något sätt ett streck hos mig. Ett tjockt streck med den där videon här. Jag är medveten om att det blir världens viktigaste YouTube-video. Mm. Det hänger ihop med att jag tycker att jag är genial. Helt enkelt. Hier, inte bara minst hier, nu måste jag ju vara det Keimzeit-T-shirt. Wow. Norbert, jag måste säga någonting till Norbert sen också. Wow. Norbert. Hmm. Du får en överraskning. Sen till slutet också. Jag hoppas att jag tänker på detta. Ja. Wo war jag? Nu är jag borta i musiken igen. Världens viktigaste video. Mm. Idag kommer min slutargument som är så konstruerat att till och med den där absolut, naja, alltså nu i sin uppväxtfas varande svensk kan begripa. Alltså, det är någonting annat på gång än din själva tro. Så i den där stilen som jag har gjort och mina YouTube-kanaler och så vidare. Alltså jag har ju, det har jag pratat om tidigare. Hej, hej Charlotte von Essen. Oavsett, nej, hela den där komödien, där får ni se. Nu har jag den här i handen. Mm, okej. Okay. Ja, alltså idag får den där Supersvensson sitt svar för sig själva. Därför är det den viktigaste videon. Jag står ju... ja, det blir intressant vad som blir när jag kommer till Tyskland, mina damer och herrar, okej? Okay? Jag är här i Sverige, eftersom bara här i Sverige går detta. Jag är här på Grund Wallenberg Mark också, och det går bara härifrån. Här är detta allting som händer också i mitt intresseområde med andra världskriget, tantguld bland annat, och malm och överhuvudtaget. Jag känner, ja... Men det har allting relativt lite att göra med mitt slutargument här, mina damer och herrar, okej? Okay? Mm, ni får vänta lite.
ventelte. Nur vorhin ist dann Lust, dort in der Säge noch ein Men nu habe beschlossen, dass er Sonntag ist. Auch vorne mit Montag börja ju ein helt anderes Spiel für mich. Da gehe ich natürlich ut auch so zu Kommunen und allting rund umkring hier. Zu Företag, richtig, på allvar. Wir haben ju redan lite Företagskontakt. Was ni gör, das weiß ich natürlich nicht. Antagligen ingenting. Hittar efter rätt grejer. Är ni komplett dum i huvudet? Med den kunskapen som ni har genom mig, där är ni, alltså Karl Norberg säger oftast att worldwide spets, sådär. Mina damer och herrar. Så, nu kommer vi till detta som jag egentligen menar. Och det hänger naturligtvis lite grann med YouTube ihop. Men inte i grunden egentligen, som ni märker. Mina grejer är alla oberoende av sociala medier. Jag vet inte om ni har sett filmen från Rebecca igår vid frukost. Ey, wo är ni? Ert... Jag betecknade oftast, tidigare betecknade jag i princip ett moraliska fundament i Sverige. Den är byggt på utbrutna guldtänder i Auschwitz. Detta är eran moraliska fundament, mina damer och herrar. Man kan också säga att Karl Norbergs farfar, han var GB-glassägare. Min farfar... Den frös ihjäl i Stalingrad. Okej? Men... Oj, nu var Antonia i min viktigaste... Inte i min viktigaste video, utan det är worldwide the best video. Alltså, jag kanske... Ni måste dela detta. Idag måste jag försöka att folk ser denna videon här. Oj, nu kommer de tillbaka redan. Nu måste jag koncentrera mig om lite grann. Vädret är jättefint. Alltså, mina damer och herrar. Now. En argument hittandet för en själva ingår en viss grundkunskap. Tyvärr ingår den. Men den är inte så stor att en vanlig svensk inte begriper den. Det handlar om grundkunskaper. Man måste veta vad Bretton Woods är, eller helst också lite förbindelse 1973, Nixon och så vidare. Man måste veta vad Fed är, lite grann. Och lite grann hur bankerna kanske fungerar och så vidare och så vidare. Men det behövs inte så nödvändigtvis. Ja. Alltså, vissa grundkunskaper krävs för att förstå vad jag säger utanför kvantfysiken eller någonting annat. Det är realitet. Alltså. Now. Hur börjar jag detta? Jag har en idé. Jag har en idé, okej? Okay? Alltså. Vi har ju här Gitten. Det har vi, jag hoppas att ni har fattat någonting av detta. Och i sammanhang med den har vi en stor Gittvisning den 8, alltså påsken. 8 april. Påsken. Okej. Okay. Det har vi har ju i DDR när jag gjorde militärtjänsten. Det har jag förklarat i en annan video, alltså på Dockhaus, på våra kväsar. De sista dagarna när man var i militärtjänsten, alla som var i DDR vet detta, de hade alla sett måttband, det var den så de, och de sista dagarna klippte man av 1 centimeter varje dag, 1 centimeter, sen blev det en slutkort, va? Och här står detta 49 på, det var igår, klippar jag av. Hej Ove, 49 är avklippt nu. Nu är det bara 48 dagar till visningen på Arsenalsgatan. Okej? Okay. Det passar ganska bra att jag gör lite grann här show med detta också.
Ja, och innan är det så visning. Ja, skitsamma. Jag kommer tillbaka till min världsvideo. Jag är här i Sverige, okej. Alltså, mina damer och herrar. Giten kommer så. Det sollte man kanske man också ha lite grann i sina tankar. Men det har inte så mycket att göra med saken egentligen. Får ni snart se. Det passar på något sätt in. Jag måste lite tänka. Jag har nämligen förberett en sak. Den vet jag inte så riktigt mer hur vi är. Okej. Mina damer och herrar. Jag hoppas att ni har lite förståelse och har lite överblick om helhetssituationen Saudiarabien och lite fysikförståelse också. Till slut handlar detta om sånt här. Det är olja för diesel enligt uppgifterna. Ja, alltså de där oljefrågorna. Jag vill inte nu gå in specifikt i oljeproblematik. Utan vi tar olja som olja. Det var Statoil. Ja. Detta handlar det om. Okej. Okay. Bensin och så vidare. Som ni tankar. Som polisen tankar. Och som alla tankar. Tar vi bara tankar. Okej. Okay. Alltså, man bör, det fanns i för detta DDR ett kombinat som heter PCK, Schwedt. Som har med olja att göra. Det var i princip den där stora kombinaten som tog emot olja från Sovjetunionen, så typ. Och där finns en ganska stor del kunskap om sånt. Bara så, by the way. Ja, olja, mina damer och herrar. Det låter kanske inte så spännande, men det behöver inte vara spännande för er. Det är bara för dem som tänker. Okej. Så, det handlar alltså om olja. Okej. Ja, men nu kan ni spola och så vidare. Jag måste tänka lite grann hur jag formulerar mig. Att ni begriper vad jag säger. Om jag bara skulle sprudla ut mina kunskaper, då skulle det vara. Ni skulle inte fatta någonting. Alltså, olja. Och jag börjar nu. Alltså, tänk. Om jag har tillgång till en YouTube-film, alltså den där YouTube, alltså tillgång till, alltså det var i alla fall en YouTube, den finns inte mer längre. Men jag har ändå tillgång till den. Några, många andra också. Om, alltså bara, ni behöver inte tro mig. Ni behöver bara lyssna vidare. Okej, okay, vad jag säger. Spännande saker. Alltså, tänk om jag har en tillgång till material, kan vi säga. Okej. Okay. Till en föreläsning i en fullsatt aula. På en stort tysk universitet. Det är en människa, jag vill inte säga, vad vet jag, med professor och allting sånt va. Det är han också förresten, okej. Okay? I kontexten. Där en föreläsningen handlar om. Alltså den där människan, den är, alltså det handlar mycket om geologi och sånt. Alltså den där människan vet, vad
Plattentektonik und Jutskrapern und all den so der, ja, denn er, ein ganz, den, der, über Honom finds ingen wissenschaftliche Kapazität mehr, just nu in Menichurform, okay? Das ist Vorteilen. So kann man sagen, ja. Und in den der Vortrag, in den der Tüsker Universität mit Fulsat Aula, Jörhan in Verlesning. Um sit Forschningsarbeit. Denn der Verlesningen er ganz gelangt auch detailliert. So at aller Telemedia konnte begriper den. I den der Verlesningen posto interessant. Han meiner at det so. At man ha funnet olja, deret inte kan finnas olja. Han i fattat detta? Antagligen inte. Han pekar till och med på en punkt. Okej. Okay. Och han ger hela förklaringen till hela saken i en lång, lång föreläsning. Den är förresten med på den där USB-sticken. So, nur wird natürlich, also okay, ja, also ja, das sehe ich. Der kann nicht finden, Olja. Um nicht begriffen, was das bedeutet. Das bedeutet, dass alle ihre fossil Olja Greie er ein planierter Tag, kann man sagen. Om ni inte har någon för sig, det är naturligtvis svårt att begripa för er. Därför försöker jag göra er detta lite mer aktuellt, klart. Och där kommer vi till Greta. Okej. Okay. Hej Greta! Du känner ju Al Gore, om man så vill. Koldioxidcertifikatsmiljardär. Det var ganska länge sen. Jag vet inte, ni måste googla själva det han hörde den föredrag och med den där hockeystickkurvan. Den är, naja, vad ska man säga till detta? Då måste man ha också grundkunskaper om vissa saker som ni alla inte har. Ja, den där hockeystick-historien och när jag Greta och ni ser jag själva i princip hier, mit Gieten och allting, va? Okej. Okay. Alltså, Greta, hockeystick. Tror ni att det är någonting annat med olja? Jag har sammanräknat alla oljepeaks som man hade räknat ut under alla århundraden. Alltså oljepeaks, jag vet inte om ni vet vad det överhuvudtaget är. Antagligen inte. Uwe kanske vet detta. Du verkar vara halvintelligent, ibland i alla fall. Ja, mina damer och herrar. Olja. Olja. Och jag vill inte prata om, som sagt, ni bör veta, alltså, ni måste veta vad en petrodollar är. Om ni vet detta, så vet ni ja, hur det är den med oljan. Ja. Det kan ni fundera över. Det kan ni inte fundera över egentligen. Ja, vi kommer tillbaka till detta. Hej. Allting detta, vad jag säger, det är naturligtvis först, det är bara, naturligtvis bara sant. Om jag inte har tillgång till din där föreläsning, mina herrar och damer, okej? Okay? Annars är det en bedrägeribevismaterial redan när hier någon dyker upp och vill stjäla min barnbarns hus.
Og det kom, det jo i prinsipp, ni kan jo ikke forestille dere hva det kommer for en efterveitan efter dette. Og jeg vil ikke prate om, nei, det komplisert, for at, jeg sier bare, en liten krydningsgreie, material kanskje jeg strø ut. Det finnes en professor på musikk, eller fanns en professor, eller hva det her nå på Musikhögskolan, som har en Z til slutt i sitt navn. han er en lustig typ, kan man säga. Tyvärr har lustigheten lite tagit över hans liv. Han är svårt drogberoende. Och han har en massa med skit runt omkring sig och är utpressningsbar från Sida. Okej, okay. Ni kan googla lite grann på honom. Han är en, vad vet jag, en jazzprofessor som vill försöka med Sidas pengar göra jazzmusik i Afrika. Men okej, okay. Men runt omkring detta har det hänt ganska mycket kan man säga. Man har dödat personer till och med. Vi ska se. Ni kan, och dessutom har han styrt på något sätt med sina Säpo-händer min dotters öde, Ove. Forska efter honom. Han vet allt. Han vet allt. Musikhögskola. Wow. Professor, jag har pratat några gånger med honom. Alltså han är absolut sjuk i huvudet. Man kan inte prata med honom. Han är utpressningsbart och han stör Säpo-manierer. Det är som min dotter bor. Okej. Okay. Wow. Vi ska se om YouTube sänder den idag. Men det handlar inte om detta egentligen. Det handlar inte om detta överhuvudtaget. Och jag säger bara om jag har tillgång till detta. Ja, men jag kan inte säga mer idag. Jag känner mig uttömt. Detta är världens viktigaste video. Kärleken har vunnit också om det är svårt att få igenom när jag tänker på Lisa, det är alltid mycket komplicerat. Min ögon skär mig. Men kärleken har vunnit, Lisa. Och snart ses vi igen. Det är jag helt säker på. Din far har gjort genial den viktigaste videon på denna jorden. Och ni svenskarna, wow. Alla Dannes och alla vem ni springer efter, wow. Ni är så intelligent. Men nu är det slut, för att jag har dykt upp här för att göra slut med den där jävla skiten på något sätt.